That's it, sponsras av Hype som är en onlineförsäljare av nikotinpåsar och Sturebadet som är takvåningen vi spelar in avsnittet på. Ni hittar länkar till alla våra sponsorer under videon och det här är dagens fråga. jag vilar, jag kramas. Det med barnen eller med? Ja, med alla. Med make Lars, han är härlig att kramas med. Och mina barn, de är underbara. Men också gärna med någon vän och sådär. Jag är en kramperson. Och det är väl kanske ingen vila egentligen. Det är kanske mer en sån här energihämtare. Ja. Du suger andras energi. Nej. Ja, lite så. Men då slappnar jag av. Även om det är liksom en väldigt kort vila så är den väldigt skön för mig att ge mig. Och därför du kramar mig två gånger. Ja, eller hur? För då var jag lite trött. Sovet lite i natt, hade mycket att göra. Då tog jag två. Ja, jag har faktiskt jobbat väldigt mycket med vila. Med mig själv då. Och det har varit den aktiva vilan. För att jag inser ibland att man går och lägger sig. Men man är trött när man vaknar. Mm. För hjärnan jobbar ju under kvällen. Det är så här, när man är entreprenör, du fattar det själv. Mm. Då tänker man på 150 grejer på kvällen. Mm. Så det jag har jobbat på mycket är att kunna bara släppa allt. Sen. Mm. Jag måste ge dig ett tips också. Jag har min mobil här på golvet. Och en app som jag tycker faktiskt är jäkla nice. Som jag har blivit helt besatt av. Det är den här. Sleep Cycle. Har du den? Nej. Jag vet inte om ni ser här i kameran. Är det någon kamera som är bättre än någon annan? Är det den här eller? Ja. Den. Här ser ni alltså Sleep Cycle. Nu bara outar jag hur jag sover här nu. Ja, det här var väl min senaste natt. Det är inte så många timmar där. Vad står det? Ser du den? 5,38. 4, jag sov 4 timmar och 44 minuter. Det är ju egentligen för lite. Det var, men du är utvilad. Du är pigg. Ja, men jag är en pigg person. Eller jag får säga, oavsett hur mycket jag sover nästan. Men här ser man då hur mycket man sover, hur mycket djupsömn det är och hur mycket lätt sömn det är och så vidare. Och roligast av allt, man får också inspelat sina snarkningar. Oj, vad du har snarkat. Ja, det är min man. Tack och lov. Det är två, va? Så att, det var tydligen 6 snarkningar i natt. Sammanlagt då. Det var inga långa snarkningar. Inga långa snarkningar, men de var väldigt roliga. Det väcker dig också. Och då kan man sätta på sån här mjukväckning med en liten skön melodi. Och då väcker den under en kvarts period när du sover som lättast. Så då får du en väldigt behaglig väckning. Okej. Så alltså, jag rekommenderar den här. Ladda ner, jag tycker den är Sleep Cycle, kostar ingenting, hur bra som helst. Och sen brukar jag alltid bara sova när jag får chansen. Om jag reser mycket som jag gör när jag är ute och talar så här. Sov på ett tåg, var som helst. Bara så här, ta en powernap, hur skön som helst. That's it.